Äntligen, den blomstertid nu kommer. Sommaren är här. Den slår oss med sin fulla prakt. Skapelsen är klädd i sin högtidsskrud. Allt bubblar och spricker och sprudlar av liv. Ja, det är i sanning Sound of Joy. En lovsång till vår skapare och Herre som vi alla får stämma upp i. Låt mig finnas. Låt mig vara med, sjöng kören alldeles nyss. Och visst känns det just så just nu. Jag vill vara med i lovsången inför Gud. I glädjen över sommaren och livet. Jag vill finnas mitt i den värmande solen, mitt i de ljumma vindarna, mitt i Gud, mitt i den heliga ande. I Jesu namn vill jag ha liv i överflöd.
Det är en märklig tid som vi har gått igenom och fortfarande går igenom. I sanning en prövning på många olika sätt. När vår fiende inte är en synlig fiende, när ingen riktigt vet var och när den dyker upp, då är livet väldigt tufft och svårt. Det kan till och med vara svårt att glädjas över de fantastiskt vackra vårdagar som vi har fått lov att uppleva i år. Allt känns så olustigt, så jobbigt, ensamt. Då tänker jag att det är väldigt viktigt att vi på alla sätt försöker hålla ut. För det här går ju över. Det kan faktiskt finnas en välsignelse i det elände som vi just nu måste gå igenom. There is a blessing in the storm, sjöng kören alldeles nyss. En välsignelse mitt i stormen, mitt i allt corona-elände. Tro mig. Kommer du ihåg Bibelns berättelser om Jesus på Genesarets sjö? Det hade dragit upp till storm och lärjungarna var ute i sin bräckliga farkost. Livrädda, ja, de kunde ju inte simma. Plötsligt så kommer Jesus gående emot dem mitt i stormen och allt blir bara lugnt. Jag tror att det är ett sånt där lugn som vi just nu denna sommar längtar så mycket efter.
Kom till mig alla ni som är tyngda av bördor, så ska jag skänka er vila, säger Jesus. Ja, kom, säger Jesus, kom så får du frid i ditt inre. En välbehövlig vila från all oro. För du får ju vara med. Du får finnas som en viktig del i Guds skapelse och du behöver aldrig vara rädd. För du vet väl om att du är värdefull, att du är viktig här och nu. Att du är älskad för din egen skull. För ingen annan är som du. Ja, orden i Psalmen 791 är sanna. Och de gäller just dig, just nu. Så kom, låt oss då tillsammans tacka och lovprisa vår skapare och Gud. Käre himmelske Fader, tack för sommaren. Låt den slå sitt ljusa valv över våra liv som en strålande katedral till din ära. Tack för sommaren. Låt den medföra reaktioner i våra liv. Nyskapelse, återställelse och förnyelse. Ja, låt andens livgivande vind spela på våra möjligheters strängar och skapa liv i överflöd. Herre, låt oss vandra sommarens dagar med Jesus som vår medvandrare och vägvisare. Hjälp oss att tillsammans med honom upptäcka alla vackra rastplatser ut med vägkanten. Amen. Öppna ditt hjärta och ta så emot välsignelsen från Gud. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren har sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Glad sommar från Sound of Joy och Landvetter och Härryda pastorat.